Projektet började en dag när jag och Else vi satt runt kaffebordet en morgon. Else jobbar på slöjd i Blekinge och jag jobbar på biblioteksutveckling. Så satt vi och funderade, kan vi göra någonting tillsammans? När vi på Hemslöjden i Kronoberg fick reda på det här projektet om kreativa rum så blev vi väldigt intresserade. Och hela projektet bygger ju egentligen på återbruk och det passar oss väldigt bra. Och målet är att få en plats som är låga trösklar, som det är enkelt att komma in i. Jag tror att många är skrämda av dagens bibliotek med alla de här hyllorna och så vidare. Det ställdes allmänt liksom så här, i hela länet, vilka bibliotek vill vara med? Och då så var vi här snabba på att hoppa på och säga vi vill vara med. Vi vill ha Skruvs bibliotek med. Det handlar om alltså att invånarna och de som är här kommer som besökare ska få sitt drömbibliotek. Ja, vill de mötas? Vill de använda böcker? Vill de göra kreativa saker? Det är det vi vill liksom se om vi kan förverkliga här. Vi anordnade en workshop i Skruv för vi ville få reda på hur folk i Skruv ville att sitt bibliotek skulle se ut. Och det som de flesta tyckte om, det var ju att det skulle vara inbjudande, det skulle vara mysigt, så att det ska vara så att man kan slänga sig och ligga och läsa på de här dynorna. Varför gör du hjärtan? För det betyder mycket kärlek och de är fina. Och det är ju lite så att barnen har ju fått vara med och bestämma och utforma biblioteket. Så de har ju, jag har varit på intervju att de är Skruv. När man går till biblioteket och kanske kuddarna är där, kanske man kan sätta sig i soffan och läsa lite och läsa fler böcker. Jag tänkte att det är väl häftigt om man kan använda någonting som vi ändå slänger. Och det känns ju alltid bra när man har kunnat återvinna någonting, som i det här fallet med glaset. Vi tyckte det var väldigt behjärtansvärt projekt och det var väldigt roligt att vi blev tillfrågade och kunna få bidra med detta. Och det gjorde vi utan någon som helst tvekan, så kände vi att det var helt rätt för oss att vara med i detta. Tanken här är att man ska känna att mossan fortsätter in i rummet med de här gröna dynorna. Och sen älgtornet. Här kan barn gömma sig och ligga och läsa och ha det mysigt. Tidigare så var det ju höga bokhyllor i mitten av det här rummet. Nu är det ljust och öppet. Ja, men helt enkelt en schysstare och roligare miljö att vara i. Det har blivit bättre än förväntat. Man har ju liksom, man tror saker och ting och hoppas. Och sen lämnar man det liksom till slöjdarna som är duktiga på det här. Och sen plötsligt så kommer man hit och så är det en helt annan miljö. Det är så häftigt.